hjärtligt välkomna till oss i Hammarlövs församling, till vår julkonsert här i Fuglie kyrka. Vi vill med den här konserten sprida hopp, glädje och kärlek till dig som lyssnar. Och vi vill på det här sättet finnas till för alla. För att vi ska kunna dela julens glädje tillsammans. Så luta dig nu tillbaka och lyssna och njut. Bakom fönstrets välvda ram.
Thank you.
vinterhamn, vinterhamn. Här kan jag hämta styrka, du ger mig skydd och sinnesfrid. Vinterhamn, vinterhamn, som salmen i en kyrka gör hjärtat varmt i julens tid. I ditt namn finns en ton av is och snökristall.
titta upp där mot himlen. Jag tittar där uppe på stjärnhimlen. Stjärnan där uppe som lyser så klar. Visst är det fantastiskt med en stjärnklar himmel. Och vi kan se alla stjärnorna som lyser så där vackert. Det är helt fantastiskt tycker jag. Jag känner nästan att man skulle vilja lägga sig ner på marken och titta upp mot stjärnorna. Och bara njuta av den här synen. Det får mig lugn här inne. Det händer någonting i kroppen. Att bara få lov att titta. Jag blir liksom liten och förundrad. Tänk att Gud själv har skapat allt detta. Det är ju det vi får lov att tro på. Och så tänker jag på stjärnan som tände sin gång. För att leda de vise männen, de tre vise männen till det lilla Jesusbarnet. Och så tänker jag på den här änglakören som sjöng för herdarna ära i höjden och frid på jorden. Vilken upplevelse. Och tänk att Gud själv i Jesus föddes av en ung tonårstjej i ett stall där bland djur. Ett litet barn som skulle förändra hela världen. Förundran över allt detta känner jag. Över en Gud som föddes för att vara riktigt nära oss människor. En Gud som föddes i fattiga förhållanden. En Gud som växte upp med allt vad det innebar. En Gud som skrattade, sjung och grät. Och var som du och jag mest en människa. En Gud som ger oss hopp. Än idag. Hopp in till synes hopplös tid. Där vi ska hålla distans till varandra. Och jag tycker inte om de här orden. Att hålla distans. Hålla avstånd. Det kan jag. Men hålla distans. Det låter så trist. Jag längtar efter att kramas. Att krama mina barn och mina barnbarn och mina vänner. Den längtan är stark och hoppet får finnas kvar. För om inte hoppet finns längre, vad finns då? Jag tänker att Jesus föddes för att ge oss hopp. Och jag känner att Jesus ger mig hopp. Även om du och jag är tvungna att stanna hemma. Hålla avstånd. Och så funderar jag på vad är det som förenar oss. Och då tänker jag på bön. Det är så många som ber i hela världen dygnet runt. Speciellt under den här svåra tiden. I bönen får du och jag tillsammans möta Gud själv. Och just nu så får vi ha blicken riktad på Jesus barnet. Vi får möta hans blick och vi får be. Tack Gud för att du föddes till ett litet människobarn i ett enkelt stall där bland djuren. Tack Gud för att du föddes för att ge oss hopp, glädje och kärlek. Och tack för att du föddes som en av oss och att du delar våra livsvillkor. Vi ber också för alla som lever ensamma och som är isolerade och som lider. Gud var oss nära. Och vi ber för dem av oss som har förlorat hoppet. Gud fyll oss med hopp, närhet och kärlek.
Jesus.